Hej och varmt välkommen till TV-arken. Det här är del 7 i en serie utifrån Romarbrevet 12, som handlar om överlåtelse till Gud och överlåtelse också till Guds församling. Varmt välkommen. ska det vara. Välkommen, till Gunnar också, Tack. Gunnar Berling. Det har varit en, en mängd olika program, både i den här serien som som vi vi har nu vi är inne på del 7 mm. gjort en mängd olika program under årens lopp. och Vi blir alltid sådär mm. förundrade när vi börjar med någon serie. Okay, oh. Vi tänker att det här blir väl ett par, tre program oh. Men nu är vi inne på del 7 oh. i romabrevet 12 och vi har faktiskt bara kommit till mitten av vers 8 Ja. Ska där. Du talade i förra programmet där om att förmana, ha den uppgiften. Just det, just det. Och så finns det några ord till i vers 8. Där att, att ja. så vi ska vi ta, på. läsa den där resterande delen av versen. Då då. så Det var bara första meningen som vi hann med förut. och Den andra meningen börjar så här. Den som delar ut gåvor ska göra det utan baktankar och Den som leder församlingen ska vara nitisk och den som utövar barmhärtighet ska göra det med glatt hjärta. Så Det är vers 8 och det har vi kvar en del. Då. Och där, där, är, där är det ju, kan vi säga, olika typer av tjänster, eller kallelser eller funktioner som man, som man kan se. Och Det här är det som är den, den ofta lite mera dolda kan vi säga, utrustningen som den ger i församlingarna. Att det finns massor med olika speci mycket specifika typer av gåvor och som, som vi har väldigt stor nytta av och så väldigt stor glädje av men som, men som man på något sätt aldrig lägger märke till så att man säger att det här är en sån gåva eller det är en sån tjänst eller en sån funktion. Och Vi behövde kanske göra det lite mera. Det här med att dela ut gåvor och göra det utan baktankar det är ju... Ja, man kan tänka på massa olika situationer. Liksom, då det, det gäller för det första att bara dela ut gåvor. Det vill säga att, att man är liksom villig att, att de dela med sig, kan vi säga, i, bara i det området. Att, att se andras behov och se liksom behoven som finns i församlingen och, och börja tänka på dem och, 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 och som hitta lösningar och allt så det, det, det här har inte liksom... liksom till det här jättevanliga, att det finns folk som liksom grubblar omkring om, sådana här saker. Men när man stöter på dem, och det är väl kanske ofta vi ledare som möter dem så där, och tänker på dem därför att eh, de tänker ibland lite grann som man själv tänker. Liksom man går omkring och tänker hur, hur ska vi finansiera det här? Eller hur ska vi få, Vilket folk ska vi få som hjälper oss att göra de här sakerna? Och, och så där håller man på. Och Var får vi materialet ifrån? och vem ska ja, Det är en massa snabbt. och eh, Då plötsligt så stöter man på en person som går omkring och tänker likna liknande tankar vilket är alldeles överraskande. <laughs> Alltså, det, att, att man gör det som, liksom, mera som nästan som huvudledare, så där. det är inte så konstigt på, på sätt och vis för det liksom är, ingår i, liksom, i själva uppgiften. Men att eh, liksom en, en medlem i församlingen går omkring och tänker på de här sakerna och ber över dem. Och så. Det, det är inte så vanligt. Och då, när de, man måste, döter får man liksom en, liksom en, en liten <laughs> och, det tar, och Man tänker, så här, vilken välsignelse. Här har vi än. och Då kommer de ofta med olika idéer också. Hur man ska göra det här. Liksom, hur, man ska kunna, hur ska vi kunna få tag i det där? och Hur ska vi göra så med det ena och det andra? Och sen, och så, hur ska vi få loss resurserna och pengarna? Och allt så de, det är lite lösningar där också? Ja, inte det Inte bara finns idéer, lösningar. för idéer är Nej. det många som har. Men... Ja, de, de kan komma med det här liksom, på ett sätt som... Det kan ju bli en börda om de inte, om de inte liksom kan följa med hela vägen på något vis. Men är de intresserade hela vägen, då, då blir jag intresserad. Mm. Annars blir det, kan det bli också så här att de säger att vi har inte det och det och varför har vi inte det och det och så blir det mer bara ett knot eller klagande och det, det är ingen speciell tjänst eller så. Det, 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 här det, det kan vi alla göra. Ja. När det står gåvor, här Vad syftar man på för slags gåvor? Ekonomiska gåvor eller är det alla möjliga gåvor? Av, av ja, och... jag, jag tror nog liksom att det är lite all, alla möjliga olika slag. Men alltså, när det, eftersom det här är kopplat till att man ska dela ut gåvorna eh, och gör, ska göra det utan baktankar är ju liksom, det, det, det ger ju en, liksom en liten särskild smak. Alltså för att Man tänker att ibland så är det ju så att man, man kan tveka om att ta emot vissa typer av gåvor därför att det finns baktankar. Man blir alltså bunden på, vis, på ett sätt liksom av de här gåvorna. Det, det kan vara folk som ger grejer, eller liksom också saker eller möbler. eller vad du vill, så här. Och då, om de, då ger dem... Då, då vill de ha dem då på speciella ställen. ska De stå och de ska liksom vara i centrum på något vis. Och de, de, de bestämmer alla möjliga saker runt omkring hur, hur de ska användas. Och jag, jag vill att man ska göra det verkligen utan baktankar utan att man ska få liksom vara den som bestämmer hur de här rummen ska se ut eller hur, hur, hur möbleringen ska vara eller vad det ska vara för färger på väggarna runt omkring eller vad du vill. Alltså Det här är någonting som vi måste liksom få fria händer i så man kan ta emot en gåva och sen ser vi var vi ska kunna placera den. och så. Och så. Kanske även när det kommer sådana lägen när det gäller prylar alltså, och möbler och sånt så kanske kommer det kommer i det läget att vi kommer inte ens att sätta den i det hus som den trodde att den skulle sitta i vi kan sätta den helt annanstans eller, eller ställa den på vinden ett tag mm. eller göra någonting så här det måste vara en alldeles gratis gåva alltså. mm. det kan vara besvärande ibland ja. om, man, om man har villkorat det på olika sätt ja. och, så där. Mm. och det, är så, det är besvärligt också om det är så att man vill inte man vill inte ge gåvan helt om vi tar om saker man vill bara låna ut den ett tag och det, det säger jag nästan alltid nej till Alltså för jag, jag märker det, att om, man, om det är så att någon lånade ut det. Det hände i början att vi tog emot sådana där typer utav, av hjälp. Då. Och då, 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 det, det var väldigt vad de hela tiden gick sönder. Oh, alltså. ja och skadades och blev kantstötta. Och allt sånt det var som om det, det drogs dit. Liksom. Och då, så att, då blev de väldigt upprörda över att liksom det, den hade blivit skadad. Då ska säga, ja men om det var så känsligt skulle vi inte, då skulle du inte låna ut den. utan antingen så vi den, eller så låter vi bli det. här för då slipper vi bli ovänner kring det här och hur det här har sköts och så. Du mm. kan inte du säga också det här om man lånar ut pengar och så, att ja. se det som en gåva ja. istället inom ja. dig även ja. om det är ett lån så att man har garderat sig även där ja. man inte får tillbaka pengarna. Ja visst, det är det. för att jag tycker att det är bättre att, att man alltså att man är man kan skilja sig från det helt och hållet där man kan ge gåvan och den kan vara liksom, sen lämnar man det Så alltså det, det är den, det är den sundaste sättet att förhålla sig till det här. Mm. Att Det andra brukar bli så, bli så trassligt och känsligt och, och, och man känner sig sårad över allt möjligt och sånt där. Och sen om man inte blir lyssnad till inom andra områden också, det kan ju också påverka. Liksom så här. Sen vill man ha ett ord med laget på alla möjliga olika sätt och det, det kan hända att man det är inte alls man har ingen aning om hur det där ska skötas som man vill lägga sig i. Så Därför så är det bättre att man ger frivilliga gåvor och man ger liksom gåvor utan baktankar, utan, liksom villkorad, utan att vara villkorade. Ja, Herre märke vara bestämd över det, då, annars skulle det inte stå här. Det här finns en risk till, alltså, alltså att det blir kopplat så där. Så att, så säger, ge dem, ge dem alldeles utan, utan några villkor, så blir det alla glada. Och Sen står det den som leder församlingen ska vara nitisk. Och Det är ju kanske inte oftast vad man önskar liksom, från församlingens sida att, att ledaren i församlingen ska vara nitisk. Det känns som att det är liksom ett lite negativt liksom, beteende. Om en nitisk person liksom, springer på något vis och jagar saker och äh, människor och förhållanden för att rätta till allting så att det ska bli liksom ordentligt perfekt och ordnat och inte någon miss och, och inga fel. och ingenting sådär. Det, det är lite svettigt för omgivningen eh, om, om, det, om det är så att, att den som leder församlingen liksom uppträder nitiskt på det viset. Ja, för Det Men, finns väl fler dimensioner av, av ordet? Ja, visst. För att Sen är det den delen noggrann. Mm. Alltså. Och att vara noggrann är väl kanske inte så att folk har någonting emot. egentligen. att man är egentligen. De, de vill ju att man ska vara noggrann med hur man sköter liksom, ekonomin eller noggrann med hur man, hur man tar vara på liksom, det som, som är in, inventarier och sådana där saker. Att, att man är aktsam också. över det. Liksom, har liksom lite grann av den. Men man är inte ensam om att greja med saker. Utan, utan Även om man tar emot saker och vill att de ska skötas väl så är det ju så oändligt många andra som håller på och använder sig utav tingen. Mm. Så att det, det är alltid så att det finns väldigt risk i sådana här allmänna sammanhang att det att inte det går att övervaka riktigt så, så att man kan skydda alla saker. Men nitiskheten är... är ja. Man är väl lite olika. Kan det heter. Men jag tänker, nu, nu talar du om saker och så, men man kan ju vara nitisk också i noggrannhet eh, om människor ja. och, och vara noga med också hur, ja, man kan vara noga hur med, människor liksom, blir bemötta. Hur, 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 man, hur man bemöter människor, hur man tar hand om dem och hur man tar hand om olika situationer. också och, och Där är det väldigt olika liksom, beroende på vad man är för person också och hur pass mycket man har jobbat på sin helg helgis, kan man också säga. Därför att eh, Helgelse är inte någonting som bara församlingens medlemmar ska jobba på utan även ledarna. Då. Och det, och det är väl lättare som ledare liksom, att eh, lägga det här jobbet lite åt sidan för man har ju ingen, ingen nitisk ledare som jagar en. <laughs> Utan man ska vara en mm, mm, och Det är inte lika lätt. Liksom. Men jag tror, jag tror att det här, är, det här är med att ta sin tjänst på allvar om vi tänker så, om vi vidgar det här liksom, så lite, lite mer, så det tror jag att, att det är viktigt att man gör. Att Man menar att man tar allvarligt på den, att man inte slarvar med den. Mm. Att, man inte, att man inte slarvar med tiden som man har, heller liksom, kan vi säga. För att det är ju, När man har såna där tjänster som liksom omfattar allting och, och samtidigt är liksom lite lösa i konturerna, så att säga... För att man måste... Man måste hålla efter sig själv kan vi säga. Mm. Att, man, att man håller på och jobbar med saker som, som har någonting med församlingen att göra och som gagnar församlingen. och så. Att det, att det inte bara liksom handla, handlar om att, liksom att man, man uh, försöker infinna sig till ett möte. eller så. Utan det, det, man måste ha jobbat med förberedelser, man måste jobbat med bönen och innehållet. Man måste verkligen tagit det på allvar. Mm. Annars så kommer församlingen känna av att man är, liksom, att man är en slarver. Liksom. Och, sen, och, och nästan oseriös liksom, i sitt sätt att handskas med det. Mm. Och det, det är väldigt... Det kan Man säga, ser, man kan se att det är väldigt olika liksom, hur ambitionsnivån hur den ligger någonstans hos olika ledare så att det, en del tycker får ju tid med det mesta, liksom, som inte har med sakerna att göra och, så. och andra och andra, andra har liksom, är skeppan full liksom. de, de, de har så mycket så att de, de egentligen inte orkar liksom med någonting nästan. de blir nästan, går nästan blir argsynta för att de liksom har så mycket grejer runt omkring sig som aldrig tar slut och så. Och det här är ju det som nästan alla talar om och sånt där, att det är svårt när man kommer upp i ledarskapet lite mer så finns det liksom ingen början och slut på arbetsuppgifterna. Mm. Och man måste hitta ett sätt liksom att tåla det. Och man kanske också skulle kunna säga, det är klart man skulle önska att man hittade ett sätt att liksom också och förändra det, eller ska vi säga, liksom göra det lite mer liksom humant då. Men det men det har jag inte riktigt sett riktigt, var, hur man gör det, men, men, så det får någon annan berätta. Men, får, men jag, jag tycker att, alltså, att, att det är mera så här. att Jag måste be Gud om hjälp att, alltså, att tycka att det, det, här är, det här är okej, för det, det här är mitt liv. Liksom, och jag jag, jag är inte... Jag, jag, inte, jag kan inte hålla på ambitionen att försöka komma ut i mitt liv ur livet liksom hela tiden. Jag, måste, det, jag, det här, jag tar emot det här bara. Hitta oss ett sätt att leva det livet som är livet. Så nitiska ska vi vara då. Det här ja. gäller framförallt ledare, men det gäller också ja, andra förstås. det gäller ju, det, det gäller ju många. Liksom, det är ledare på alla möjliga nivåer. Vi har ju ansvar för olika saker allihopa på olika sätt egentligen. Mm. Och det där där vi, vi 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 ska vara måna om att liksom göra liksom bra jobb kan vi säga. Mm. Och och vi så när det är var, varje gång som man inte gör det så så spiller ju det liksom på något sätt i väg över andra då, i, i en del och det så. Och det, det blir ju inte kul det heller. så att det, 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 här är, det här är för att också stämningen i församlingen ska vara någonsin god. Så får man inte liksom fuska med det här. reaktionen som blir så tydlig ibland. Ja. att det är ju det. När man släpper en sak så blir det så här som en dominoeffekt mm. av det. Liksom. Men det är det som är tanken, fast i positiv bemärkelse, då. Att ja. det ska bli en, en, en god sån här dominoeffekt. Att när man gör någonting gott så ska det också få en ja. effekt. Ja, visst, det, så är det ju. Mm. Och det, här med, det är också det här som när vi tänker på hela det här med församlingen och alla och så här, att varje del det alltså betyder verkligen någonting och de samverkar så gör, får hela kroppen att fungera och, det, och må bra. kan vi säga också. Liksom mm. i det, även om det liksom är ett, inte är nåt stort mål att kroppen ska må bra utan det, det är mer att den ska komma i funktion som är målet. Att här den ska ha användning av den. Men, men det gör ingenting om den, om den mår bra också. Nej. <laughs> ja, det var bra. Vi, vi har lite kvar på vers 8 här. Ja. Var... Det är det. Och det, är det här, den som utövar barmhärtighet ska göra det med glatt hjärta. Mm. Alltså, det här med barmhärtighet tycker jag att jag har en, en, en speciell hjärta för. Alltså. Jag kommer ihåg... Liksom, alltså, uttydningen av det är ju att man har hjärta i barmen. Alltså. Att man, har, att man lever på ett sådant sätt att man visar att man har ett hjärta i bröstet. Liksom, mm. Att man är en, inte är liksom någon slags robot, eller så, utan att man kan liksom vara engagerad och känna med människor i olika situationer. Och så. Yeah. Och, eh, det här med att eh, utöva barmhärtighet, att göra det med glatt hjärta det, det tror jag att man gör i den mån som... Eh, man, man har en, en, en någon form av medkännande liksom nerv i sig, kan vi säga. Att man, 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 känner, man känner av hur människor mår i olika situationer och därför så kan man inte låta bli liksom att göra det här. Visa barmhärtighet mot dem i det läget. Det är väl det. Alltså. Det, och det, det här är egentligen alltid, alltid, jag har, alltid, det har alltid tilltalat mig. och Egentligen skulle jag nog eh, vara på en annan plats. <laughs> jag så. Hur menar du? Då? Ja, ja, alltså, att det, jag skulle ha en annan tjänst alltså, än, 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 än den som jag har. Jag skulle, jag skulle, jag skulle göra, göra, ha en mera tjänst som handlade om liksom barmhärtighetsgärningar. Egentligen. Mera rena, Ola, för jag tänker ja. att Du är ju, har ju en hedertjänst, och där behöver ja. väl den här ingrediensen också finnas? Ja, den gör och, det, och jag kan inte komma ur den, för det är liksom det jag blivit kallad till. Men jag skulle, om jag tänker på liksom vad, jag, vad, jag, vad jag känner för så känner jag liksom för den här med är liksom ganska mycket. Och, den får jag liksom hålla lite grann åt sidan liksom för att den inte ska komma att liksom ligga i vägen för mig när jag ska göra mitt andra jobb. Men jag gillar det här med barmhärtighet. Jag tycker om när, när människor är barmhärtiga mm. och, och, och gör saker, sträcker sig ut och gör det med glädje för att hjälpa andra. Mm. Och att de också liksom kan känna för de som, som lider nöd på olika sätt och, och göra, göra insatser utan att, det, att, det blir, att de upplever det som så tunga bördor. Och, och så. Det ligger där ja. bara naturligt. Då. Ja, just det, det känner. Mm. så det, det där Men det där kände jag att liksom, på ett sätt så hade jag, jag, fick, jag hade mycket av det här som det fanns hemma, så mycket sånt här. Båda mina föräldrar var, liksom, liksom, var liksom av den här typen. Alltså, att De var barmhärtiga mot människor. Och de, Hur tog det sig uttryck? Ja, det tog sig ut att de, att de tog hem människor. Och det var, Folk bodde hos oss. Alltså olika personer. Som, jag visste inte riktigt vilka de var, <laughs> som var där. men det var såna som, som behövde hjälp. Och så tog, tog de hem dem. De som har de här gåvorna, de är ofta så här lite, deras hem är lite öppna för olika människor som lider och som är lite kanske förvirrade eller ensamma liksom på något sätt, och lästa och, eller och, och, och så där. Och de, de, de tar in dem. Då då. Jag kommer ihåg nästan alldeles... Under många år var det alltså, att vi hade inte några jular utan att det var liksom, fanns extra personer som var med. Som, som, som inte hade någonstans att fira hjul och så, eller som inte hade några familjer eller någonting den där tiden. Och så. Men du tyckte att det var besvärande då som, som barn att, nej, att, nej, att nej. det tog över eller sådär. Nej, det tyckte jag inte. Jag tyckte om det, och jag tyckte ofta om de här personerna också. Så att jag, menar, jag, jag, jag kände ofta för att vi fick höra alltid i sådana här uppbyggda berättelser om. om hur man visade liksom godhet, och omtanke, och barmhärtighet och kärlek till människor. på olika ja. sätt. Och, och det, det, det fick mig liksom att... Liksom att det, jag, jag var nära det att liksom tillämpa det när jag, när jag såg det här. Och det var jag också, liksom, också i skolan eh, så mycket att jag... Jag, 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 jag slog sig en hel del när jag var i skolan. Men jag, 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 det är så främmande när man hör det där, ja. att du var i slagsmål. Ja, ja, men jag slogs också för de svaga. Alltså. Ah, nu slogs så? Ja. Mm. Så om det, när de där kom, som, som, som kom till klassen kunde det komma någon som var, som var extremt mesig liksom, eller, liksom, eller lite udda eller nåt sånt. Där också. Då, då, då vaknade jag till sådär. Och, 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 och blev vän med dem, så att, och var med dem. och Då, så här. Och då, då fick jag slåss lite grann för att eh, de alltså inte skulle bli retade så mycket. Då. Mm. Mm. Och, och, de, så det ägnade jag åt en del. Och det, det tyckte jag, alltså, jag, jag tyckte alltid om det. Jag har alltid avskytt liksom, vad ska jag säga, en form av förtryck eller när, när någon försöker förnedra andra. människor alltså det, Jag hatar det rätt intensivt. Alltså. Och då, då, när jag var ung, då, då slogs jag också vilt liksom, i de situationerna. Fysiskt? Ja. Ja. Det. För, det är det. Det är det. för de svagas räkning, ja. när det blev så. Det men det, det, det kan man väl ändå säga att du, du slåss ju inte handgripligen här i församlingen, tack och lov. Men, Nej, men man kan se och känna av att du slåss på ett annat sätt, för, jo. Eh, för människor. Jo, det, som det, har en svaghet Ja, det gör jag. Och liksom, jag, har inte, jag har inte någon så att säga, riktig... så här Det, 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 det ska långt till innan liksom, jag bara... Liksom, bara att trötta på folk eller avvisa folk så här för att de är, är liksom annorlunda eller tröttsamma. Eller så. Det, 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 det tar ett bra, bra tag för mig innan jag kommer känner Jag tycker att de, de ska ha rätt att bli hörda och, och jag ska ha tid med dem. också. Även om jag inte alltid tycker att det är så oerhört trevligt. Alltså. Ibland är de ju inte, för Att man är lite annorlunda är, betyder ju inte att man är trevlig. Alltså, utan men du kan känna barmhärtighet? Ja, i alla fall. så att Man kan utan, känna ja, ja, eller att det finns ju människor som stöts bort liksom hela tiden av andra här i för att att för en församling. Mm. då kan man se det, liksom, att det, det, Den här personen får ju aldrig egentligen komma in någonstans och eh, Man förstår varför. Också. därför att den är liksom på ett sätt som gör att andra liksom inte orkar med dem mm. och då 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 behöver då måste man vara liksom också då när man när man då kommer i kontakt med varandra så behöver man liksom eh, bete sig som en liksom en, en barmhärtig människa mm. och ge dem en tiden och det är inte så att det är, de är inte någon slags inte någon flexibilitet som de förtjänar eller så utan de, de måste bara få den där för att det är gratis mm. Jag vet att du har sagt det vid några tillfällen i alla fall hört att det här att vissa har vi hos oss alltid för att bara få visa barmhärtighet för dem. Och de kanske inte kommer att, det ena och det andra kommer att hända, men vi har dem hos oss hela tiden, och där har vi en kallelse att visa barmhärtighet. Ja, jag tror att det är så. Jag tror också, då, då ska man tänka på det här att utöva barmhärtighet och göra det med glatt hjärta. Mm. Mm. Alltså det, man ska inte vara någon slags, liksom, någon slags konstgjord hjälte som håller på och pressar ur sig någon barmhärtighet. Utan man ska göra det liksom med ett glatt hjärta. Det är precis som att vi liksom, under livets alla förhållanden så tackar vi och prisar Gud. Och då kan man säga att ja, det, det man väl pressa sig till det. det är inte det. Man ska göra Man ska göra det med, med, med ett glatt hjärta. Alltså. Man ska prisa Gud så att man bryter igenom makten i de negativa omständigheterna. Mm. och Så får man en frihet av det och en glädje. som är äkta Mm, och då kommer den här glädjen. Men det måste ja. ändå vara lite olika betoningar i människor. Att vissa har det här väldigt starkt. Ja, ja, ja. Med barmhärtighetstjänsten. Ja visst, så är det ju. För här är det ju liksom en slags utrustning eller så som, man, som vi pratar om här. Alltså att, att det är en gåva. Mm. En funktion som är liksom ja, det, lite speciellt. Det. Eh, nu är ju tiden ute här för det här programmet. Men jag skulle vilja backa. Och vi kanske tar det med nästa program. Ja. Just det här med, med att få funktion, eh, kroppen i funktion. Ja. Var det här viktigaste. Det kanske ja det som ibland gör att, att du inte kan få Renold att få göra så Nej. jättemycket med, med just varmhärtighetstjänsten. tänker på här. Men vi tar det med nästa ja. program. Jag tar det då. Tack ska Nej. du ha. Tack. tack ska ni ha för att ni har varit med oss idag. Vi kommer att fortsätta den här serien utifrån Roma brevet 12, men tack för den här gången. Ses vi igen.